Ja, hej. Jag heter Linn Lindemann. Och jag tänkte jag skulle berätta lite kort min resa till frihet. Jag har hela mitt liv mått dåligt ända sedan jag var så långt jag kommer ihåg så har jag mått dåligt och känt mig att inte jag är värdefull och att jag bara är i vägen och så här. Och det började med att min mamma och pappa de gick isär när jag var jätteliten och jag fick vara växelvis hos mamma, växelvis hos pappa. Och min pappa han drack väldigt mycket så att jag fick se väldigt mycket tragiska saker när jag var hos pappa. Och min mamma hon var skötsam, jobbade på SOS så det var liksom en väldigt klyfta där. Jag visste inte riktigt, jag var väldigt kluven, jag visste inte vem av dem som levde rätt liksom. Och jag fick se så mycket hemska saker hos min pappa så det ärrade mig väldigt. Och jag märkte ju också att hur han valde alkoholen framför mig. Så långt jag kan minnas har jag alltid känt att jag tänkte aldrig att det var något fel på han utan jag tänkte att det måste ju vara något fel på mig. För att man älskar ju sina barn, det gör man ju liksom. Och jag trodde då att min pappa inte älskade mig, att det var något fel på mig. Så jag växte ju upp med det här, att det var något fel på mig, att ingen ville ha mig, att inte ens min egen pappa älskade mig och så här. Och det gjorde, alltså jag blev väldigt utåtagerande och jag liksom straffade mig själv på något vis. Så jag började dricka själv när jag var 12 år, började sniffa bensin, jag började skära mig. Jag hatade mig själv liksom och jag tyckte att jag inte är värd bättre än så här. Och det gick ju så fort, väldigt fort ut för eftersom jag var så pass ung och började så tidigt så skolan gick inte bra och jag hade inga kompisar, jag blev mobbad och jag slog så det var helt kaos verkligen. Och hela tiden så hade jag den här känslan, den här tomheten att det var bara helt svart och tomt inom mig. Och jag sökte febrilt i allt jag kunde för att fylla det här. I allt försökte jag. Och det närmaste jag kom till att vara lycklig typ, det var om jag tog någonting för att bedöva mig. Så jag tänkte att det är väl det här jag ska göra hela mitt liv. Och på min 18-årsdag så fick jag prova amfetamin för första gången. Och då märkte jag att det döva smärtan ännu mer. Så jag varit fast direkt redan från dag ett. Och jag började hänga med de äldre missbrukare, de som satt på parkbänken. Jag började använda sprutor, det gick ut för jättefort. Och inom 2 år höll jag på med det här. Konstant, hade psykoser hela tiden, mådde jättedåligt. Och sen när jag var 20... Så på ett och samma år var jag med om 2 jättejobbiga saker som verkligen det förstörde mig totalt. Då hade jag gått på amfetaminer så pass länge att jag var jättetrasig. Jag tänkte att jag såg ingen chans till att jag någonsin skulle bli fri. Och i början på det året så var jag med om en våldtäkt där killen var en nära vän till mig och jag var helt förstörd efter det här och kände som skuld och som skam och kände ännu mer att jag var värdelös och dålig för jag la det på mig. Jag la allting på mig. Om någon behandlade mig illa då tänkte jag att det var mitt fel. Och så det var jättejobbigt och jag fick sitta i en rättegång mot honom och han blev dömd. Och så trodde jag att det skulle vända där ett tag efter några månader för då träffade jag en kille. Och så märkte jag att wow, det här kärlek, det fyllde lite av det här tomrummet. Och det fyllde kanske nästan bättre än amfetamin. Så jag tänkte att men det är nog det här jag ska köra på. Jag kan nog bli, det är nog han som ska rädda mig. Så vi flyttade ihop och det gick jättebra. Jag slutade faktiskt missbruka ett tag. Men sen på nyår i slutet på det året som redan hade varit ett levande helvete verkligen för mig det året. Jag mådde så dåligt. Då på nyår så vart vi ovänner och när jag står utanför lägenheten och vi bråkar med varandra då går han upp och sätter sig i vårt kök och så sätter han sin hagelbörs under hakan och skjuter sig. Och
Och när det hände så bara det blev typ bara helt svart. Jag verkligen jag gick totalt i sönder då och jag visste liksom att jag vet jag bara föll ihop när det hände. Jag bara stod på knä och jag vet att jag tänkte bara jag blir aldrig mer hel efter det här. Jag visste inte hur ska jag ta mig igenom det här. Och det kom poliser och ambulanser och jag slog alla jag såg. Jag sparkade sönder polisbilar. Jag slog en präst. Jag var helt galen. Och skrek bara, kör mig till psyk, kör mig till psyk. Och det gjorde de. Men vad jag inte visste var att jag skulle få tillbringa ungefär 7 år där på väg dit fram. Alltså på psyk hemma. Och de bara proppade in mig massa mediciner. Jag gick upp jättemycket i vikt. Jag blev beroende av piller istället. Det var helt kaos. Jag började använda heroin. Det gick så långt så att till slut så var det ingen som ville ta ansvar för mig. För socialen tyckte att du är inte vårt ansvar för att du är så psykiskt sjuk. Och psyk stängde dörrarna till slut och sa att du är missbrukare. Vi kan inte göra någonting. Och jag kände mig så dåligt. Alltså då hade jag verkligen nått den totala botten. För jag hade känt mig värdelös och att ingen ville ha mig i hela mitt liv. Och sen när man inte ens kommer in på psyk. Alltså psyk ville jag fick inte ens vara på psyk. Och då kände jag att jag är verkligen ett hopplöst fall. Att det går inte att rädda mig. Men så lyckades jag få en chans på behandling som var för både psykisk ohälsa och missbruk nere i en liten stad som heter Sävsjö i Småland. Och jag gick med på det här, för annars skulle jag få ett LVM och vara inlåst i 6 månader. Så jag valde att jag åker dit. Och jag gjorde allt man skulle. Jag försökte, men det funkar inte. Det här tomrummet det var ingen som kunde lagra det. Det var ingen terapi som kunde. Det var ingenting som kunde fylla det här tomrummet. Så jag fortsatte och började knarka i smyg där. Och kände mig ju så dålig att här har jag fått. Jag får chans på chans på chans. Men jag kan inte sluta att ta droger. För jag klarar inte att leva med det där hålet. Och vart jag än var. Det spelar ingen roll om jag var bland så här mycket folk. Jag kände mig alltid ensam. Det spelar ingen roll hur många folk som var i närheten. Jag kände att jag är så ensam, ingen förstår mig. Men sen jag var liten så har jag faktiskt bett till Gud ända sedan jag var 2-3 år. Och jag hade en tro på att det fanns någonting, men jag visste inte vem Gud var. Jag hade pratat med Gud hela mitt liv, men jag visste inte vem han var och att han kunde hjälpa mig. Men när jag var där nere i Småland så började Sebastian Staxet dyka upp på massa olika sätt. Alltså, jag hade precis läst hans första bok och blivit nyfiken på hur Gud hade kunnat gjort honom fri. Jag hade stött på honom nere i Sävsjö som är en jätteliten stad. Och jag hade trampat på någon tidning med hans ansikte på. Jag kände så här att jag kände verkligen att det var Gud i det. Och tyckte att det var lite skumt så. Och jag gjorde några försök, jag tog kontakt med en pastor i Sävsjö. Men jag kände så här att jag kan inte vara välkommen i en kyrka. Jag som har gjort så hemska saker, hur ska jag kunna vara välkommen där? Där de säkert, alla har säkert vita kläder och liksom har aldrig gjort något dumt. Så jag kände verkligen så att vad ska jag göra i en kyrka? Och en dag så hade jag hade liksom kämpat så mycket och funderade på det här med Gud. Jag kände att inte ens Gud kan hjälpa mig. Så jag tänkte att jag måste ta mitt liv. Och jag bestämde mig att den här gången ska jag göra det. Och jag ska verkligen inte misslyckas. Och i Sävsjö så går tågen stannar oftast inte. Det är bara små lokala tåg som stannar. De andra bara går rakt förbi. Och jag hade kollat på de här ända sedan dagen jag kom till Sävsjö. Jag visste att om jag står där i ett sånt där SJ-tåg kommer, då det finns inte en chans att jag överlever det. Så jag bestämde mig att jag skulle gå dit och hoppa framför tåg och bara få slippa allting. Och jag kände en sån lättnad. Så här. Tänk att jag egentligen ska få slippa allting. Tänk att min mamma, min pappa, de ska få slippa mig. Alla kommer få det så mycket bättre. Och jag trodde verkligen det här. Jag trodde verkligen att alla skulle få det så mycket bättre.
Och när jag går på väg mot tågstation så ser jag en massa folk, ungdomar som åker runt överallt i bilar och så här. Och så ser jag att de samlas vid ett ställe som heter Kulturhuset. Och man måste gå förbi där för att komma till tågstation som jag skulle till. Och så när jag går förbi där så ser jag att Sebastian är tillbaka i stan. Och det var bara några veckor tidigare han hade varit där förut och jag var chockad. Så jag tänkte okej, då förstod jag verkligen att det här är Gud. Det finns inte en chans att det här bara händer. Så jag gick in och satte mig och jag hade sån social fobi, jag var livrädd för folk. Men jag satt ändå där och jag kände någon sorts frid. Jag förstod inte varför jag kände en frid. Och jag bara började be att Gud, om du finns nu, om du finns, så snälla vis dig, för att jag kommer ta mitt liv. Det är det jag kommer göra. Och så kommer Sebastian upp och han berättar om sitt liv och jag får höra att han har gjort riktigt sjuka saker. Och jag tänker, kan han stå här? Och det lös i hans ögon någonting, så att jag tänkte att han är inte knäpp heller, liksom, utan det här han säger är sant. Och om han kan bli förlåten, då måste jag kunna bli det. Och jag var så övertygad när jag såg hans ögon att liksom, han är inte knäpp. Och sen så frågar de på slut om man ville bli frälst då. Och jag kände att vad har jag att förlora? Vad är det värsta som skulle kunna hända? Det är att inte det funkar. Och då gör det ju ingenting. Så jag gick fram bara och jag stod och skakade för jag var så rädd för folk. Och jag var helt handsvett. Och jag fick be en bön och tog emot Jesus den dagen. Och när jag gick hem, jag visste inte då, men där bröts någonting och jag tog aldrig en drog mer efter det. Jag röker inte, snusar inte. Och det är snart 2 år sedan och det har hållit och jag har gift mig, jag har fått en bostad, jag var hemlös sprutnarkoman innan. Alltså allt har verkligen löst sig och livet är inte alltid lätt, men jag har märkt att med Gud, jag tar mig igenom allt med honom. Jag har gått igenom så mycket tuffa saker även med Jesus, men han bär igenom allt. Så tveka inte att gå fram här sen. Tveka inte att ryck tag i någon som det står förbön på eller någon som har något sånt här märke, utan bara vara frimodig, för att det var så nära att jag inte gick fram den där kvällen och då hade jag varit död. Idag har jag ett helt nytt liv. Amen. Halleluja. Amen. Det där var starkt. Det där var råstarkt. Det bara, jag känner hur det bara bröt saker i människors liv bara genom vittnesbördet. Vi ska övervinna den onde genom lammets blod och vittnesbördets ord. Amen. Gud välsigna dig, syster. En till applåd för vår syster och en applåd för Jesus. Amen. Amen.